De är ju alltså från 3 kilo så kanske ända upp mot 7-8, kanske till och med 9 kilo öringar, och det är ganska ovanlig storlek. Det får man leta. Det finns inte överallt i Sverige om man säger så, och då kan man dessutom få dem på fluga, så är det ju väldigt ovanligt. Laxen och öringen, de hör hemma i våra älvar och vattendrag. De har funnits här ända sedan förra istiden. Och den mänskliga påverkan, den har ju då decimerat de här bestånden. Och ibland, i många fall, så har de helt försvunnit. För att kunna transportera timret på vattendragen från inlandsskogarna ut mot kusten så var man tvungen att ändra mycket i vattendragen, just så att inte timret skulle fastna. Och det första man började med, det var att försöka ta bort sten och träd. Och så småningom började man använda dynamit för att få bort stora stenblock just. På 50-talet så använde vi schaktmaskiner, och då rensades allt som kunde vara i vägen. Och sen jobbade man just för att räta ut vattendragen så att inte timret skulle fastna i några krök eller kurvor. Så raka vattendrag som möjligt gjorde man. Vi upptäckte det för 5 år sedan att det var öring ungefär. De var ju skeptiska naturligtvis, åtminstone till både storlek och mängd som vi sa. Det hade de ju aldrig hört talas om. Det är ingen som har fått någon fisk här heller att visa upp direkt. Och så var vi flera som bara tittade, och så visade vi att här är det stora öringar. Här måste vi göra någon insats, alltså det kommer att bära sig. Och när de är så här stora och så här många så blir det bra mycket yngre då. Man har ju återställt vattendrag ända sedan flottningens slut. Teknikerna och kunskapen kring återställning har ju utvecklats mycket, och särskilt de senaste 10 åren skulle jag säga. I början så gjorde man det sporadiska utlägg av stenar, och sen så jobbade man mycket med trösklar som inte var riktigt naturligt. Och idag så är vi mer åt det hållet att vi försöker återskapa naturliga strukturer i vattendraget. Återskapa uddar och ta ut ytterkurvor och göra grundområden. Och skapa de här livsmiljöerna som vi vet att fisken trivs i. Och att vi idag återställer mycket mer sten också. Man lämnade mycket sten kvar på stränderna förut, och idag tar vi ut mycket mer av stenen vi tar ut all sten idag som har rensats. 3-4 dagar i veckan i alla fall. Och när jag är ledig kan det bli både 1 och 2 gånger då. Man kan fara hit en tur på morgonen och så tar man en tur på kvällen då för att se. Höst och vår då är det ju för att kika om man ser någon fisk. Och helt enkelt se hur det ser ut i älven, och nu när vi har jobbat med den blir det ju ännu mer intressant att titta på. Så då kan det bli några turer till skulle jag tro. Du fiskar ju inte så mycket här själv. Nej. Hur kommer det sig? Nej, alltså jag har varit lite rädd om öringarna kan man säga. Sen är jag ju, som sagt, jag får ju fiska hur mycket jag vill egentligen ändå på andra platser. Så att... Ta en ännu längre hitåt. Här har vi ju då försökt bredda älven. Den har varit ganska smal med en ganska hård strandlinje där det inte har funnits skydd för mindre fisk. Så då har vi då försökt bredda de strandzoner där det finns möjlighet att bredda. Plus att vi bromsar upp vattnet och styr vattnet in mot kanterna med hjälp av den sten som vi hittar. Jag vill se en levande älv med mer fisk, och genom att jobba med det, lägga de här timmarna som man gör, så ser man direkt effekter av det, och det är riktigt roligt att göra både som fiskare och fiskevårdare, att se att man faktiskt kan göra en skillnad. Efter maskinerna har gått fram så har storsten hamnat på grusbäddarna, och då flyttar man de där stenarna då och tar fram det naturliga gruset så att öringen kan gräva ner sin rom och leka. För mig är det inte fisket som är den stora grejen, för mig är det helheten. Och helheten är någonting som vi måste jobba med. Det är den som är vår resurs. Därför känns det viktigt att man gör någonting för naturen också. Jag kan inte bara ta av den. Jag måste ge tillbaka något. Det är ju så att naturen klarar sig utan människan.
Men vi klarar oss ju inte alls utan naturen. Ska du börja fiska här nu då? Ja, nu när vi ser hur mycket fisk det är så kan man faktiskt i vår prova några kast, det tror jag. Det skulle vara spännande att se. Nu vet jag ju var de är så. Jag har ju träffat allihop.